banan. Axel Lindqvist, förra åket. Ta en banan första åket. Oj, Wickley. Då är det Axel som vi ser komma på väg mot mål här. Och samtidigt gör vi föråkare P redo att åka i banan. Men först ska vi ta Axel i mål. Sigurd föråk, damernas första åk. Alva, för åk, åk ett damerna. I banan har vi sista föråkaren och det är Anna Lallberg, U16-åkare från Sundsvalls Löland. Passar in, åk ett, tävling ett. Vi ser en Lisa Backlund, åk ett, tävling ett. Ja då Lisa, kom igen Lisa. Snyggt Lisa, det ser bra ut. Det ser snabbt ut. Oj, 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 vecklas! Lisa! Nelly. I Och Nelly, vinka då! Ola Åberg. Kom igen Ola. Hej! Fin gång. Första åket, dag ett. Bra King Kong, då har vi köpbrott där. Jag tar det, ja. Filip Malker, åk ett, dag ett. För Malkan. Stå öppna, stå öppna. Malkan. Det er video her. Det tar du ikke noe med. Da må du utenfor der, for det er ønt. Men her igjen. Kom igjen, Kjarki. Again.
Elin Hegglund. Hei, Elin Bergen. Ok, ok. Målen starter til. Oi, oi. Oi, Hans. Elias Haien Heidorn. Walk it, dag 1. Bra, Elias. Bra krigat. Oi, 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 oi! Mekkans. Elias. Nej, Frasse! Axel Lindqvist. Åk två, damernas. Åk två, dag 1. Det var inte Axel Lindqvist. Sigerhagen. Åk två, damernas. Åk två, dag 1. Kvällstig var det ökande. Oh, weekly! Det var Sigvard. Alva Selander, damernas åk på dag 1. Hör åk. Alva, snyggt. Ser vi Alva komma på väg mot mål. Nej, jag kan. Hej, veckans. Weekly. Hej då. Att det vill och två dagar. Oj, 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 gick lite deluxe. Lisa Backlund, åk två, dag 1. Ja, bra linje. Kom igen, Lisa. Så det är Lisa Backlund som vi ser komma ut i branden. Ja, bra. Ja, här vinner vi. Ja. Segran, Lisa Backlund. Hur känns det? Det känns bra, det känns jättebra. Ja, men vad hände var slutet? Alltså det är slut. Det är det värsta jag sett. Det är värsta jag sett någonsin. Ja, du ska se snart. Grattis till segern, Lisa Backlund. Tack. Röstar du? Ja, och grattis till dig här. Ja, supergrattis. Ja, det ska vi spännande se. Segerintervjun sen då. Slavat. Grattis. Sigurd Haugen. Åk två här banan dag 1. Ja, Sigvard. Nu är det benas. Snyggt. Så ja, Sigge. Snyggt. Alva Selander, åk två här banan dagen. Vi har 26 mil marker. Vad startar vi sen? Åker vi 16 mil? Nikolas.
Det er Jönköping, åk 2. Dag 1. Nå var det det. Tävling är Lisa Backlund, Sundsvalls SLK.